Tjena. Tjena, tjena. Tja. Tjena. Jävla skitväder, det är något frukt också va? På bilen. Det är samtidigt, jag vet inte om det är det. Vad är det? Vad är det? Vad är det? Vad stämplas också innan jag lämnar in dem. Så jag får. Ja. Men typ. Var den bredvid där? Ja, precis. Det blir bra. Och på sista också. Som du vet. Och där, ja. Ja. Kan du sätta upp bara initialerna? Ja, på, ja, det stämplaren ska ju lämna initialer enligt bokföringslagen. Ja, för jag kan ju inte göra, alltså jag vet så funkar jag göra det. Jag kan inte skriva under någonting. Alltså jag bara men det här är inte underskrift. Men okej, du mottar inte just nu heller. Jag ska ge till någon annan det. Precis så. Bra. Håll någon minut. Vem är ordförande nu då? Marietta är det. Hej på dig, hej på dig. Du ska inte filma idag. Ha? Du ska inte filma idag. Är så? Varför det? Du ska inte filma, menar jag. Ja, det är så. Vill du vara med? Ja. Hej. Jo, jag skulle vilja vara anmälare av JÄV idag. Det är, innan mötet börjar ska man anmäla det. Vilken paragraf då? Det är anmälan av JÄV, det ingår i början av mötet. Jo, men är du är inte ledamot här. Jo, men ledamot, du kan ju inte själva anmäla sina. Nej, men vilken paragraf är det? I själva innan mötet börjar. Nej, men du måste, vilken paragraf? Du blir inte jävel på hela mötet. Det brukar vara paragraf 3. Men det ska ju alltid börja med att man kan anmäla jäv. Jo, men man anmäler jäv på den paragrafen. Ifall inte jäviga personer sätter upp att de vill bli anmälda för jäv. Nej, men du måste förklara, för nu kan jag säga, jag vet inte vad du heter, jag kan inte komma. Ditta Retoma heter jag. Vilket parti? Ditta Retoma heter jag. Ja, och vilket parti? Nej, det är inget parti. Nej, men då behöver inte du anmäla dig, du ska inte delta i någonting. Och inte du sitter i fullmäktige så ska du inte delta. Men jag är medborgare och jag jo, kommer. Jo, men du. Nej, att anmäla dig, det är alltid står som nej, så. Nej, nej, det är det inte. Du bara kan anmäla dig. Inte som medborgare. Inte som medborgare. Det är bara de som är fullmäktigeledamöter och beslutande. Men om ni inte vill. Då, men då, men alltså du då kan vi inte avslöja jäv.
Nej, men för du vi ska... är själva inblandade i det hela. Nej, men snälla så här. Du ska inte delta i något beslut och då är du inte jävig. Det, jag kan behöver inte säga mer. Du deltar inte. Men ni som deltar i beslut, ni är jäviga. Och jag har kommit att berätta om det. Du måste kan inte... ge mig 3 minuter. Nej, det kommer jag inte göra. Det men bara... då är det brott mot lagen. Nej, det är det inte. Det är bara... Man kan inte ha en men du, ledamöter. Allmänheten sitter och lyssnar tyst. Annars blir man utvisad härifrån. Om man bråkar, då får man inte vara kvar. Så du menar att man får inte anmäla? Nej, du kan inte anmäla någon. Du kan inte... Och ni själva anmäler ju inte er att ge. Hur ska det då komma fram? Men nästa möte har vi ju allmänhetens frågestund. Då kan du komma hit och fråga. Men ger vi, anmälan av ger vi inget frågestund. Nej, men då kan du prata. Jo, varje möte måste börja med möjlighet att anmäla jäv. Vi har regler och ledamöterna anmäler jäv på den paragrafen de eventuellt är jäviga. Så. Jo, men om hela företaget är jäviga och använder ett privat betalningsmedel som ägs inte av medborgarna, om bolaget ägs inte av medborgarna, det måste kunna anmälas. Kan du vara snäll och sätta dig nu om du vill lyssna här så får du absolut göra det. Jag håller på att förbereda sammanträdet. Ja, men i varje fall. Jag lämnar då till dig det här. Att det här är anmälan av ett jäv och vi har Jordbro Landsting har återtagit de här bolagen. För de är privata och olagliga bolag som ni arbetar i. Och ni är alla jäviga. Men ni får inte ignorera det här så som ni brukar göra. Okay. Det kommer registreras. Ja, det måste registreras. Och så, det kommer vi göra. Och så ska vi föra det och reda ut det egentligen. Mm. Men jag ser, om du börjar prata med, då kommer jag be dig lämna mötet om inte vi slutar prata. Men det är helt omöjligt att bli av med er som är så jäviga som uppe i öronen. Men jag verkligen, det är en ond cirkel ni har skapat. Olaglig ond cirkel. Jag också. Och så 13:e brukar vi, kommer vi nu hålla hängningar av statsförrädare och medborgarmördare. Och ni har kört hela... Så du är nästan hotad? Jag hotar inte, jag meddelar, delger er beslut. Ja, men du kan av tala om att Jordbro Landsting är ett hot. Nej. Jo. Brott och straff, det är en bok, det alltid har funnits i Jordbro. Gallstenet, tusentals året gallsten står här och folkmördare har ju alltid avrättats. Och det kommer att se helt lagligt. Det är utrett redan att vi gör allt lagligt. Och 13:e kommer avrättningar börja ske ifall vi inte reder ut det här jävligheten. När sa du att det skulle börja ske? 13:e varje månad. Okej. Okay. Hängningar. Så. Ja, precis. Så vi kan reda ut det. Thank you.
Thank you.
Vet du, jag visste också. Han sa också, ja. Ja, något av det är visst. Ja. Marina Seidborg. Ja. Annika Borsmark. Ja. Maria Martinell. Lennart Grahn. Ja. Joakim Frygborn. Ja. Maribel. Maria Weissner in, som jag Socialdemokraterna, plats 20, och Socialdemokraterna Sultanga. Denna Stålnacke hade var ute när du ropade upp mig, och Axel Grinvalls. För Nonna Karnova Moderaterna kliver Claes Trolle in på plats 25. För Sara Sixten kliver Kjell Larsson in på plats 36. För Lukas Marklund kliver Pernilla Kjellin in på plats 59. Och är Moderaterna fulltaliga. För Christian Fjellhage, Sverigedemokraterna, kliver Bo Anstemo in på plats 26. Då är Sverigedemokraterna fulltaliga. För Selin Släppli kliver Nati Silgin in på plats 8. För Harald Järge kliver Anders Lind in på plats 28. För Ellen Karlberg kliver Marina Seidborg in på plats 44. För Mia Fransén kliver Lennart Grahn in på plats 44. Thank you.
för. Fel sida. Jag kommer och hjälper dig. Ja. Det var för 28. Vinke, där. Vi kommer på att komma för sent och vi måste ta in nya. Det kom från andra som då inte var här förut. Att jag bara säger att vi, om ni ursäktar, vi måste bara reda ut. Sen också kom det upp en fråga här som vi inte har ställt in för tidigare, och det gäller varför vi går in för Centerpartiet. Eftersom då Centerpartiets gruppledare var på vägen där än, Peter Salomon hävdar att man ska gå in i vilken valkrets man invald i. De har företräde och ingen av de andra partierna har det på det sättet, utan vi går bara rakt efter valsedeln. Ska vi ändra den praxisen, jag kan säga nu att det är svårt att göra det på ett pang så här, för det krävs en diskussion, för då måste alla partier, hur man går in. Och varje gång måste vi tänka på det, vilken valkrets, vad de företräder, som var en som var borta från den valkretsen. Jag bara berättar för er det som uppstod nu. Det är första gången vi har ställts inför den diskussionen, hur vi ska göra det. Och där beror ju på ett överklagande till valprövningsnämnden och hur det är avgjort. Det är det som har gjort att det har ställts på det här sättet. Så att nu står vi här och det beror på att Centerpartiet har Annika Ullhag som vill ställa en fråga. Och då måste hon ju vara beslutande. Och om vi går enligt vi alltid har gjort för alla partier, så blir hon inte beslutande. Men Peter Salomon och Centerpartiet tycker då att vi ska gå efter att den är borta från den valkretsen och ersätter man sig. Och det har vi aldrig gjort. Jag vill inte, så har vi aldrig gjort, så det skulle ändra det vi alltid har gjort. Du ska få det till Salomon, för det här är lite unikt, det som har hänt när man har ändrat till och med vem som är invald. Det har väl inte hänt så i vanen tidigare, så jag minns. Så det är väldigt unikt. Du ska få säga något. Men jag kommer att vara tvungen att avgöra hur vi ska hantera det, och jag har svårt att sitta med sammanträde, ändra det alla andra partier har, hur folk går in. För vi sitter inte så och tittar, ja, det var en som var borta från norra valkretsen, men nu måste vi ha en ersättare för norra valkretsen. Så gör inte vi, utan vi kör efter valsedeln. Nu är flera som har begärt ordet. Det är lite spännande början på det här mötet. Då ger jag ordet till Peter Salomon. Varsågod. Ska jag få den här? Härligt, ordförande och fullmäktige. Det är ju så här att vi har ju en situation där vi har en annan ordning, så att säga, i val av norra och södra. Vi har ju fått in Anders Ogan som har personvalt på den här länsstyrelseräknaren är fel första gången. De har gjort det på det sättet, och nu har valprövningsnämnden prövat det. Det är att istället för att Marina kommer in som ordinarie på sin plats på södra valkretsen, så har Marina blivit ersättare i norra där Anders blir personvalt.
Alltså det som är skillnaden mellan alla våra valsedlar, egentligen förstår logiken, det är att när listorna är densamma. Men här är ordningen en annan och det är helt enkelt så att Marina ersätter mig och Attis Ahmed och sen ersätter Annika Attis och Ellen. Ellen kan inte känns så idag. Enligt kommunallagen är det så här att den ur valkretsen som den i valkretsen av första kämpa att tjänstgöra om man är på plats. Och vi har utgått ifrån det. Den här fallet jag har förberett en fråga. Vi har också med på motionen. Är det så att vi ändå kan välja ett annat sätt? Att vi kan välja in Marina framgent utifrån listan som första ersätter? Det har vi inga problem med. Men vi har utgått ifrån det som står i kommunallagen. Och det vill jag säga för ordförande att det är en jätteskillnad mellan alla andra. För våra lista spelar inte i samma ordning. Vi har fler ersättare nu än vad andra har jämförelsevis. Så att det är viss andra förutsättningar. Så att jag menar på att kommunallagen är tydlig i alla fall. Det här fallet som är den ser väldigt bra. Annars har fått för sig att ersätta eller kvalitär på södra raken. Men det behöver inte bli ett problem kommande möte. Tack. Då har vi egentligen som har begärt ordet, Carl Melin, socialdemokrat. Varsågod. Nej, jag bara börjar tänka. Ja, nej, för ordförande, jag tror att Peter har helt rätt. För att det kan aldrig vara kommunfullmäktiges presidium som avgör vem som är invald, utan det måste vara den officiella räkningen. Sen förstår jag varför man ofta bara tittar på valsedeln, men jag tror att Peter har helt rätt i här. Även om det ställer till det så är lagen ganska tydlig. Då skulle man göra, annars skulle vi kunna hamna i ett läge där fullmäktige prövar vilka som är invalda. Och det blir orimligt. Då skulle man kunna finna bort vindar och massa. Så jag tror att även om det blir krångligt, så får väl Centerpartiet hjälpa presidiet att hålla koll på vilka det här ska vara framöver. Tack. Tack, någon ytterligare som jag önskar ordet i den här lite så här formella och lite krångliga och ovanliga frågan. Men vad jag tolkar nu från Peter Salonen är att det här egentligen bara är Centerpartiet som kan råka ut för det här. Vi andra partier, vi kan köra som vanligt enligt vår lista. Det beror på det här överklagandet och hur det valdes in i efterhand när man inte slog samman alltihopa. Då ska jag säga att det känner jag att nu hoppas jag att vi inte hamnar i den här situationen fler gånger, utan då är det upp lite Peter att du får hålla reda på det eller påminna oss. Och jag hade inte blivit förvarnad om att det här skulle komma upp, så inte heller. Jag är ganska bra på kommunala, men de här detaljerna kan jag inte, för det är så pass ovanligt. Så jag anser att vi kan medge att Centern är så speciellt, den här överklagande som gick igenom, att Annika Ullhav får vad den som går in, för det är så det valprövningsnämnden har sagt det. Jag behöver nog inte fråga fullmäktige om detta, utan vi tolkar det så och vädjar till Peter att när det blir de här siffrorna, du kanske förvarnar så vi vet varje gång vi hamnar i den här sitsen och du vet det lite innan. Men då är det som sa, då går Annika Ullhav, Centerpartiet, in enligt det som högre makter har talat om för oss, att det ska gälla. Vi har inte riktigt rådighet över det, kan jag konstatera. Då är vi överens. Då är uppropet klarat nu med alla de här som kom inslänt från det de nu, och några fick då lämna som hade blivit placerade. Är alla platser tillsatta nu? Vill jag fråga sekreteraren? Ja, alla partier är fulltagna. Toppen! Då är vi på paragraf 18 justering. Förslag till beslut kommer fullmäktiges andre vice ordförande Alexandra Anström, Moderaterna, och andre vice ordförande Kenneth Forsberg, Socialdemokraterna, utsett till att kommunfullmäktiges ordförande aktiverar kommunfullmäktiges protokoll måndag den 3 april 2023. Kan det bli fullmäktiges beslut? Svaret är då är vi på paragraf om godkännande av dagordning, och jag vill bara poängtera, här frångår vi lite i vår arbetsordning eftersom vi har ett sekretessärende. Och då har vi lagt sist av praktiska skäl, och det står bör ha i den här ordningen. Men vi har frångått det, bara så fullmäktige är medvetna om detta. För det skulle bli väldigt rörigt i den praktiska att ha detta ärende mitt i. Kan vi med min förklaring
detta godkända dagordningen? Svaret är ja. Då börjar vi på den här mandatperiodens första interpellationsdebatt. Och jag vill också påminna om de här debattreglerna som ni har framför er. För det är ju tidsbegränsningar. Bara så att ni alla som ska delta i debatten är medvetna om dessa. Då pålyser jag paragraf 20 svar på interpellation från Meri Wasberg, Socialdemokraterna, om pengar till välfärden räcker inte på långa vägar. Kommunstyrelsens ordförande Sven Gustafsson och Moderaterna lämnar svar, och jag lämnar ordet till Sven Gustafsson och Moderaterna. Tack för ordförande. Och tack. Tack Meri Wasberg för interpellationen. Du har alltså ställt en interpellation med följande frågeställning. Vilka åtgärder avser kommunstyrelsens ordförande jag vidtar för att säkerställa Haninge kommun kommer att ha tillräckligt ekonomiska förutsättningar för att klara sina välfärdsuppdrag? Jag vill lämna följande svar. Kommunen har ansvaret för att förvalta skattebetalarnas medel på bästa sätt. Och Haninge-alliansen har en årlig budget 2023 satt fokus på ekonomin genom nummer 5. Kommunens verksamheter ska bedrivas effektivt som möjligt och högsta möjliga kvalitet ska levereras per skattekrona. Det finns två indikatorer för att säkerställa en ekonomi som är långsiktigt hållbar, ett resultatmål och låneskuld per invånare. Det innebär att kommunens nettokostnader måste anpassas till intäkterna och att lokalbehovet måste ses över i syfte att hålla nere kommunens investeringskostnader. I samband med budgetarbetet så har kommunstyrelseförvaltningen fått ett uppdrag att se över den långsiktiga finansiella planeringen. Skatteintäkterna och generella bidrag för Haninge kommun påverkas av hur samhället utvecklas samt hur kommunens befolkning utvecklas. Utifrån detta arbete arbetar förvaltningen med befolkningsprognoser och följer denna regelbundet för att snabbt kunna konstatera eventuella avvikelser. Kommunen använder sig av det vedertagna verktyget från Sveriges kommuner och regioner för bedömning av skatteintäktsförlöpningen. Vidare ingår i arbetet med investeringar som en del av den långsiktiga finansiella planeringen. Behoven finns och behöver tas hand om. För att inte öka skuldsättningen behöver hur och när nyinvesteringar ska göras ses över. Kommunledningen följer noga den ekonomiska utvecklingen och är beredd att anpassa kostnaderna i det fall att skatteintäktsprognosen förändras. De ekonomiska förutsättningarna för att leverera välfärdstjänster bedöms dock inte påverkas, då dessa alltid prioriteras framför andra utgifter om det skulle bli nödvändigt. Med hänvisning till det här upplästa svaret så hemställer jag att fullmäktige beslutar att anse interpellationen besvarad. Då går ordet till interpellanten med Asper, Socialdemokraterna. Varsågod. Ordförande, ledamöter, åhörare. Ja, men det är ju på det sättet att också kommunerna ställs inför den kommande lågkonjunkturen, eller den lågkonjunktur som vi redan befinner oss i. Och behovet av en stark och kanske till och med en förstärkt välfärd blev ju väldigt tydligt, inte minst under pandemin. Då såg vi faktiskt regeringen till att kommunerna fick möjlighet att kunna klara pandemins utmaningar. Och det handlade ju både om att säkerställa material, tillgång på personal, men inte minst kompetensutveckling inom till exempel äldreomsorgen. Och då var det möjligt att faktiskt kunna öka kapaciteten på olika sätt. Vi ser ju att vi har de utmaningarna alltjämt och de accentueras ju av den just nu innevarande lågkonjunkturen. Den budget som vi kommuner får del av när det gäller statsbidrag, så skriver jag väldigt tydligt i interpellationen att man valde att räkna upp det med 6 miljarder. Och det låter ju som väldigt mycket pengar, men om man då tänker att det är 290 kommuner runt om i hela landet, så förstår var och en att det där kommer ju inte att förslå särskilt långt.
Det finns beräkningar som visar på att man skulle behöva ha betydligt större tillskott för att kunna säkerställa välfärden runt om i hela landet. Och det är klart att även vi i Haninge har stora behov, inte minst av olika typer av investeringar. Det är lovvärt att säga att vi ska väga varje investering på guldvåg, för det ska vi naturligtvis göra. Å andra sidan sett så är det också så att vissa investeringar är ju helt nödvändiga för att vi ska kunna klara av att leverera en god vård och omsorg. Slitna och dåliga lokaler är inte nödvändigtvis någonting som så att säga tjänar välfärden på ett bra sätt. Jag tycker det är lovvärt att kommunledningen säger att man i samband med budgetarbetet har gett ett uppdrag att se över den långsiktiga finansiella planeringen, och jag tycker det är glädjande att man också pekar på att skatteintäkter och generella bidrag till Haninge kommun påverkas av hur samhället utvecklas, det tror jag vi alla förstår, och likadant hur kommunens befolkning utvecklas. Och det är klart att då kan man verkligen fundera på vilka åtgärder som kommunstyrelsens ordförande skulle kunna tänkas vidta för att säkerställa att kommunen kommer att ha tillräckliga ekonomiska förutsättningar att klara sina välfärdsåtaganden. Befolkningsutvecklingen. Klart att den har att göra med också bostadsbyggandet och bostadsutvecklingen. Vi har ju varit här tidigare i fullmäktige synpunkter på att det där med befolkningsutveckling är lite jobbigt. Det där med att bygga nya bostäder är lite jobbigt. Men sanningen är ju att vi befinner oss i en region som är växande. Och vi välkomnar ju utvecklingen. Vi har ett näringsliv som har behov av mer kompetens. De kompetenta medarbetarna kommer att behöva någonstans att bo. Så en följdfråga på det här med vad gör man då för att se till att Haninge kommun kommer att ha tillräckligt ekonomiska förutsättningar. För det är klart att det är fint att man vill ha kostnadskontroll. Det behöver man alltid göra. Men man behöver också fundera på hur man säkerställer att intäktsutvecklingen inte halkar efter. Och just när det gäller befolkningstillväxten och bostadsbyggandet så är det någonting som vi känner en viss oro för. Och jag tycker inte heller att svaret från kommunstyrelsens ordförande andas någonting annat än detta. Så en liten utveckling kanske av hur kommunstyrelsens ordförande ser på sitt uppdrag och vilka insatser och åtgärder som man har för avsikt att vidta för att just kunna säkerställa att vi har tillräckliga ekonomiska förutsättningar för att föra våra välfärdsåtaganden. Och det är klart, det handlar inte enbart om äldreomsorgen, om socialtjänsten och så vidare. Jag tror att vi alla här tycker att ett väl utvecklat föreningsliv också är en viktig del av vårt välfärdssamhälle och som också skapar goda förutsättningar för barn och unga att kunna leva ett gott och hälsosamt liv. Tack. Jag vill säga så att det kommer inte automatiskt upp era nästa talartid, för vi vet ju inte om ni vill ha det. Så antingen får man be den kollegan som sitter bredvid och trycka på begära, och det där så gör man det själv om man vill begära. Kan man inte? Ja, jag vet. Och det var för, jag sa ju att det var den första, så det var lite tätt. Ni får inte begära ordet på det. Kommer inte här. Den här funkar inte som att man kan begära ordet. Eller jag kan inte ens en gång begära ordet själv. Är det för att jag inte ska begära ordet? Okej. Jag kan inte begära ordet, tänker jag. Och Sven kan inte heller begära ordet. Spännande, men jag har ju 35 sekunder kvar, så jag kan komma lite till medan vi funderar på tekniken. För det är klart att Sven måste få möjlighet att kunna bemöta min kompletterande fråga. Och det tror jag Sven Gustafsson är beredd att göra också. Det tror jag. Bara han får till det. Du får inte till det. Ingen kan begära ordet på det här. Nej, tre. Nu har Sven Gustafsson i en av de här möjligheterna att prata. 3 minuter ska jag ha. 3 minuter till Sven Gustafsson, Moderat. Och då kör jag 3, 2, 1, 0. Tack för följdfrågan, Miri Rosberg. Jag kan väl först säga att det känns tryggt att vi båda känner ett stort ansvar för kommunens ekonomi. Och jag förutsätter om det skulle bli
nödvändigt nog förmodan till panikåtgärder, så måste vi komma överens vilka strategiska beslut vi måste ta. Men med de uppgifter och prognoser som vi har i dagsläget så ser jag ingen akut fara för själva välfärdsuppdraget. Jag tycker att din fråga om tillväxt är bra. Jag kan utan att avslöja för mycket säga att vår nya politik kommer att synas i mål och budget som fattas i juni. Vi pratar mer om en dynamisk tillväxt, som min kära kollega Martin Strömmel från Kristdemokraterna brukar säga. Det har varit ett väldigt fokus på tillväxt med bara bostäder och befolkningen i den här kommunen de senaste åren. Vilket naturligtvis ger fler skatteintäkter. Men antalet företag och näringslivets utveckling har inte följt den här befolkningsutvecklingen. Och vi har också fått stora utmaningar när det gäller kommunal service och teknisk försörjning. Den ekvationen måste vi få att gå ihop. Det är inte så att vi är emot tillväxt. Vi ska naturligtvis se till att kommunen fortsatt är en tillväxtkommun, men den måste vara dynamisk så alla delar i samhället hänger med. Jag hoppas att det är svar på min fråga. Du har en minut kvar eftersom vi ska vara längre. Jag har fattat mig kort. Då är nästa talare med det vanliga socialdemokraterna som har 3 minuter. Nu ska det fungera. Vi testar. Det är ju spännande när vi börjar tillämpa ett nytt regelverk för våra interpellationsdebatter i akt och mening att få lite mer spänst i dem. Vi får väl se vad åhörarna tycker om detta. Ja, ordförande, ledamöter, åhörare och Sven Gustafsson som är kommunstyrelsens ordförande. Det är alldeles sant att det finns stora utmaningar med att se till att tillväxten håller ihop på ett bra sätt. Men av det skälet så finns ju ännu större anledning att verkligen ta bostadsfrågan på stort allvar. Därför att precis som ni skriver i svaret och som du också lyfte i debatten, så är naturligtvis kommunens befolkningsutveckling en av de absolut viktigaste delarna i hur kommunens ekonomi ser ut. Och då finns det ju de som tror att befolkningsutvecklingen handlar enbart om oss som befinner oss i mitten av livet och som arbetar och som därför betalar skatt. Men befolkningsutvecklingen och betydelsen för kommunens skatteintäkter, då är det faktiskt varenda kotte som har betydelse. Även det nyfödda barnet som visserligen då förhoppningsvis har sin bostad ordnad för ganska lång tid framöver. Men också den äldre pensionären som kanske inte längre fixar att bo i sin villa eller radhus och behöver ha någon annanstans att bo. Alla individer i Haninge kommun räknas när vi pratar befolkningsutvecklingen och skatteintäkterna. Men det jag hör det är ju att egentligen är det inga nya speciella åtgärder som kommunstyrelsens ordförande har för avsikt att vidta för att säkerställa att vi har tillräckligt ekonomiska förutsättningar för att klara välfärd, utan det handlar om den vanliga kostnadskontrollen. Det handlar om att invänta bara och se vilken befolkningsutveckling man får, som att det kommer som manna från himlen. Så det finns inga särskilda. Jag gläds i för sig åt beskedet att om det är riktigt tuffa tider, då är det bra om vi kommer överens om vilka liksom besparingar och satsningar som vi behöver göra. Och det förstår jag att man sträcker ut en vänlig hand till oppositionen och hoppas på att vi ska vara med och ta ansvar. Vi socialdemokrater har alltid varit och kommer alltid att vara med och ta ansvar för att säkerställa att kommuninvånarnas verksamhet faktiskt blir den allra bästa. Men jag blir ju en aning oroad över den passivitet som jag ändå tycker att det här svaret faktiskt andas. Det är inte så mycket aktivitet i att säga att vi ska icke kostnadskontroll. För det är någonting som vi också har jobbat med aktivt under de 2 senaste mandatperioderna och ett antal mandatperioder dessförinnan, så är det faktiskt kostnadskontroll. Om det är någonting som våra chefer och medarbetare är duktiga på, så är det banne mig att hålla budget. Och det tror jag också att vi kommer att kunna se när vi sen så småningom kommer att hantera ett överföringsärende. Så att tyvärr, jag förstår att det här är det svar vi får och det här är det svar som Haningeborna har att vänta sig. Men så särskilt mycket aktivitet och kraft, det andas inte. Tack. Inga ytterligare på talarlistan är debatten avslutad och är redo att gå till beslut. Svaret är ja. Kan fullmäktige besluta att interpellationen anses besvarad? Svaret är ja.
då har ni lärt er det här att den där första liksom läggs in, men sen måste man trycka själv för att begära ordet, för det går bara inte att förutsätta att någon kanske är nöjd med den här första 6 minuterna man fick. Då är vi på paragraf 21, svar på interpellation från Carl Melin, S. Om anmälningsplikt för alla kommunens medarbetare. Kommunstyrelsens ordförande Sven Gustafsson, Moderaterna, lämnar svar. Tack för ordförande, ursäkta dröjsmålet, och tack Carl Melin för din interpellation. Du har lämnat in en interpellation om anmälningsplikt för kommunens alla medarbetare. Jag vill lämna följande svar. Så läser jag först upp förordningens svar. Om riksdagen fattar beslut om en anmälningsplikt, har då kommunstyrelsen ordförande för avsikt att införa anmälningsplikt för alla medarbetare, oavsett yrkesgrupp, i enlighet med Tidöavtalet i Haninge kommun. Tidöavtalet belyser flera av de problem som Sverige har drabbats av på grund av ett svagt ledarskap och erbjuder nu konkreta lösningar på detta. Haninge kommun kommer, precis som tidigare, att följa de riktlinjer och kollektivavtal som Sveriges region och kommuner förhandlat fram om riksdagen fattar beslut och som rör den kommunala sektorn. Andra frågan. Om riksdagen fattar beslut om en anmälningsplikt, kommer kommunen som arbetsgivare att införa någon form av sanktion mot medarbetare som av yrkesetiska skäl väljer att inte anmäla personer till andra myndigheter? Svar. Det är kommunens ansvar att verksamheten bedrivs i enlighet med bestämmelser i lagar, avtal och andra författningar. Men det är arbetsgivarens ansvar att bestämma hur arbetet ska organiseras och utföras. Detta gäller enligt arbetsledningsrätten. Även arbetstagaren har ett ansvar för att följa den lagstiftning som finns inom arbetsrättens område och i lagar. Till exempel speciallagstiftning inom olika verksamhetsområden. I kollektivavtals bilagan allmänna bestämmelser, paragraf 6, allmänna åligganden, finns en regel som innebär att arbetstagare är skyldig att utföra de arbetsuppgifter som framgår av arbetstagaren gällande anställningsavtal och de åligganden i övrigt som är förenade med anställningen. Arbetsgivaren bär därmed ett ansvar för att utformningen och utförandet av arbetet följer mot de lagar och bestämmelser som riksdagen har beslutat om och beslutar om i framtiden efter pågående utredning. Tack. Då går ordet till interpellanten Carl Melin, Socialdemokraterna. Hörs jag nu? Eller så börjar jag prata ändå, för jag kommer inte att prata i 6 minuter. Ja. Ordförande, ledamöter och åhörare. Först vill jag tacka kommunstyrelsens ordförande för svaret.
Som nämns i interpellationen och i svaret så står det i Tidöavtalet mellan Sverigedemokraterna, Moderaterna, Kristdemokraterna och Liberalerna att kommunanställda som kommer i kontakt med exempelvis barn som befinner sig illegalt i landet ska informera statliga myndigheter om detta. Någonting som faktiskt står i strid både med barnkonventionen och ganska många olika yrkesgruppers etiska riktlinjer. Så interpellationen frågade om Haninge kommun som arbetsgivare, utifrån den arbetsledningsrätt som står naturligtvis, kommer att tvinga fritidsledare, undersköterskor och lärare att göra sådana inrapporteringar till staten, även om det strider mot deras yrkesetik. Och det går ju att diskutera här med kollektivavtal och sånt, men de fackliga organisationerna är väldigt tydliga. De vill inte att deras medlemmar ska bli en del i en statlig angiveriverksamhet. Det finns myndigheter som polis och migrationsverk som har sådana arbetsuppgifter. Men om du börjar jobba som undersköterska i äldrevården i Haninge, eller som fritidsledare eller lärare, då gör du det för att du brinner för att arbeta för till exempel barn och äldre. Att då som arbetsgivare tvinga de medarbetarna, högt värda medarbetare, att bryta mot sin yrkesetik, tycker jag vore fel. Så som sagt, det går att gömma sig bakom kollektivavtalet, men kollektivavtalet innebär ju någon sorts arbetsledning utifrån det man är anställd för att göra. Och det är ju väldigt tydligt att den här lagstiftningen skulle strida mot både yrkesetik och mot barnkonventionen. Jag kan i alla fall från Socialdemokraternas sida säga, rikta ett ord till alla som är anställda i Haninge kommun, att om vi efter nästa val eller någon annan gång kommer till makten i kommunen, så kommer vi inte tvinga våra medarbetare att bryta mot sin yrkesetik. Tvärtom tycker vi att yrkesetiken är väldigt viktig för våra lärare och undersköterskor och andra. Jag skulle vilja ha en kompletterande fråga, och det är vilka sanktioner kommunstyrelsens ordförande tänker rikta mot de medarbetare som i strid med då denna arbetsledning väljer att följa sin yrkesetik snarare än sin chef när det gäller att då till exempel bli en angivare till Migrationsverket. Tack! Tack, älskar Sven Åke. 3 minuter, Sven Gustafsson, Moderaterna, kommunstyrelsens ordförande. Ja, tack. Och tack för frågan. Eller följdfrågan, Karin. Jag vill bara tillägga till mitt första anförande att jag med hänvisning till det jag läste upp hemställer att fullmäktige beslutar att anse interpellationen besvarad. Det stod nämligen på andra sidan, så jag såg inte den. Din följdfråga, ja, land ska med lag byggas, och att riksdagen fattar ny lagstiftning är egentligen inga konstigheter. Jag tänker inte för en annan lagstiftning, så skulle den naturligtvis implementeras om den fattas i kommunerna. Jag kan också konstatera att formulin ger ett utrymme för när vi skulle komma till makten igen. Jag tror att det blir en annan gång och inte nästa gång. Karl Melin, får Socialdemokraterna få ordet, 3 minuter, varsågod. Mm. Återigen, tack för svaret på min följdfråga. Jag kan bara konstatera att om Haninge kommun ska vara en attraktiv arbetsgivare, så tror jag vi har en del att fundera på. Vi vill inte bygga bostäder som människor som har låga löner kan bo i. Och vi kommer tvinga människor att jobba mot den yrkesetik som man har valt att utbilda sig till ett yrke för. Jag kan bara konstatera att jag tror att det här kommer vara en tråkig utveckling både för Haningeborna och för våra medarbetare. Tack för ordet. Tack, jag har ingen ytterligare anmäld. Är vi redo att gå till beslut? Svaret är ja. Och då är ett förslag till beslut att interpellationen anses besvarad. Kan ni veta vilket utsvaret är? Ja. Nu kommer vi till paragraf 22. Ledamöternas frågestund. Den är ju 45 minuter och jag konstaterar att klockan är 16.40. Därifrån tar vi de 45 minuterna. Då är första frågeställare
är Maria Fägersten, Socialdemokraterna, som har en fråga till Veronica Pagas-Salem. Moderaterna, ordförande i grund- och förskolenämnden, och frågan ska handla om tryggheten i skolan. Varsågod Maria Fägersten, Socialdemokraterna. Du vet att du då kan du nya redan 2 minuter. En fråga till Veronica Pagal, Moderaterna. Under 8 år har Moderaterna drivit en ihärdig debatt för att fler barn i Haninge skolor ska polisanmälas. Att varje barn i Haninge som utför något som kan anses gå under brottsbalken under skoltid ska polisanmälas. Att allt som sker i skolan ska hanteras på samhället som övriga samhället. Nu sitter Moderaterna i politisk ledning och jag har en moderat ordförande i grundskolenämnden. Det gör mig orolig. Ett av de första politiska initiativen som kommer upp i grundskolenämnden är att utreda hur det ska gå till att polisanmäla fler barn i vanliga kommunala skolor som inte har uppnått straffmyndig ålder. Redan idag görs det polisanmälningar i det fall skolan anser att det är berättigat och nödvändigt eller nödvändigt att göra en polisanmälan, även om barnet är under 15 år. Men nej, varje knuff eller slag som sker på skolgården polisanmäls inte. Utan utreds och hanteras lokalt i skolan. Ibland med samverkan och professioner med andra förvaltningar. Ibland följer den andra socialförvaltningen till. Det är uppenbart att Moderaterna vill att Haninge ska gå före och genomföra åtgärder som Moderaterna på riksplan har som vision för hela skolsystemet. Och som då ska det kräva utredningar, lagändringar och framförallt stora samhällsförändringar. Min fråga till dig, Veronica, är vad är din och Moderaternas avsikt för att vilja registrera fler av just Haninges minderåriga och ej straffmyndiga barn redan nu i polisregistret? Svar lämnas av Veronica Pagas-Salem, Moderaterna, ordförande i grund- och förskolenämnden. Tack Maria för din fråga. Det är ju så här att skolan är ju inte ett eget samhälle, utan skolan är ju en del av samhället. Därför så kan det inte ske att vi har andra lagar och regler i skolan. Och där tycker vi moderater tillsammans med kommunledningen att det ska vi inte göra någon skillnad på. Följdfråga Maria Fägerskan, Socialdemokraterna. Skolan är faktiskt en egen samhällsinstitution som har regler över hur man hanterar trygghet, ordningsregler, arbetsro och när man ska göra en polisanmälan eller när man ska göra en anmälan av socialtjänsten. Självklart kan det finnas bedömningar om när det ska göras. Men vad är syftet med att Moderaterna lägger ett tydligt uppdrag och i linje med er valplattform och en lokalt nationellt så blir det tydligt att det är viktigt att fler kommer in i det registret. Även fast det inte idag finns någon ordning för vad man kommer göra med den anmälan. Tänker du se till att allt som går under brottsbalken i Haninge skolor kommer att polisanmälas? Kommer du se till att skolledare, lärare och annan skolpersonal i Haninge bortser från de riktlinjer som gäller för svensk skola och istället tillämpar moderata riktlinjer som ni kommer att upprätta? Svar lämnas av Veronica Pagas-Salem, ordförande i grundskolenämnden. Tack Maria. Vi i kommunledningen kommer se till att göra allt för att våra elever i Haninge kommun ska känna sig trygga. Då var den frågan avklarad. Går vi på nästa fråga. Det är en fråga från Peter Lindefjär, Socialdemokraterna. Vi tar om det. Fråga från Peter Lindefjär, Sverigedemokraterna, till Sven Gustafsson, Moderaterna, kommunstyrelsens ordförande. Varsågod, Peter Lindefjär, Sverigedemokraterna. Ja, för ordförande, kommunfullmäktige och påhörare. Jag har en fråga till kommunstyrelsens ordförande Sven Gustafsson. Förra året togs ett beslut av dåvarande mittenstyret om att kommunen skulle borga för att Havelhamn i Västra Haninge. Och nu har ju verkligheten kommit i kraft Havelhamn med många konkurser och stängningar av Havelhamn i hela landet. Flera medier har rapporterat om det här.
Och det är en helt hopplös yrke att spela padel. Så min fråga är om vårt borgensåtagande fortfarande gäller eller om föreningen har tagit sitt förnuft i fånga på återkallat bygget och borgensbiten. För vi vill inte se några förlustprojekt på kommunen. Svar lämnas av Sven Gustafsson, Moderaterna, kommunstyrelsens ordförande. Tack för frågan, Peter Lindefjärd. Ja, som ni alla minns så stod vi på samma sida vid den omröstningen. Vi tyckte inte att kommunen skulle gå i borgen liksom ni. Därför att gå i borgen är att gå i sorgen. Det gamla talesättet. Men samtidigt så finns ett latinskt uttryck, pacta sunt servanda. Avtal ska hållas. Och det är faktiskt så att om kommunen har gått i borgen, då kan kommunen inte ta sig ur den. Det vilar på avtalsrättsliga grundprinciper. Jag vill också säga att den här ansökan om borgen, den byggde inte bara på att man skulle bygga en paddelhall, utan det var ju för verksamheten i sig, för Västerhaninge. Västerhaninge, ja, Västerhaninge. Så att egentligen, om frågan är du orolig för kommunens ekonomi och dess åtagande? Nej, jag är inte jätteorolig för det. Det gjordes en ganska grundlig ekonomisk bedömning. Det här var en liten risk. Så att jag tror att fortsättningsvis, även om det tyvärr blir ett borgensåtagande, så kommer kommunen få en liten borgensavgift och borgensåtagandet kommer inte att lösas ut. Det är min bedömning. Följdfråga, Peter Lindefjärd, Sverigedemokraterna. Det betyder att vi får en liten avgift, så det blir ungefär 98% som vi riskerar. Svar lämnas av Sven Gustafsson, Moderaterna, kommunstyrelsens ordförande. Rent matematiskt så kan man väl säga att det är så. Det är klart att det är en risk, men jag bedömer risken som väldigt liten att det ska lösa sig. Då var den frågan avklarad och vi går till den tredje frågan för idag. Fråga från Peter Sallon och Centerpartiet till Martin Strömvall, Kristdemokraterna, ordförande i Stadsbyggnadsnämnden. Varsågod Peter Sallon och Centerpartiet. Tack för ordförande. Fullmäktige Haningeborna, Martin. Är de fina eller är de fula? Det tycks vara den stora frågan med anledning av byggnationen i Brandbergens centrum. Min slutsats är att smaken är som baken, den är delad, men man får tycka precis smaken. Men det är väldigt spännande hur det har blivit en sån här diskussion, och det är lite grann grunden i stadsutvecklingen att det blir en diskussion. Men jag blir väldigt irriterad på besserwisser som ska uttala och berätta vad som är fint och vad som är fult. Vad som är vackert och vad som inte är vackert. Vad som är värdigt och inte är fint. Och förra veckan så kunde vi höra en så kallad arkitekt uttala detta i TV. Och Martin Söderwall gjorde också debut som stadsbyggnadsnämndens ordförande. Han vågade inte uttala om husen är fula eller inte. Men alla som såg inlägget kunde notera att Martin försökte distansera sig från projektet. Han sa väldigt tydligt att Kristdemokraterna, om man hade haft mer att säga till i detaljplaneprocessen, så hade man sagt nej. Det här gör mig väldigt förbryllad. I detaljplaneprocessen så tittar man ju på gestaltning. Man tittar på hus, man tittar på livsmiljö. Och den handlar om att hitta en struktur och en estetiskt tilltalande bebyggelse som kommer väcka diskussion. Det är ett juridiskt bindande avtal som vi har med fastighetsägare. Så givet ditt uttalande, Martin, i TV, så vill jag fråga dig. Röstar Kristdemokraterna för eller emot när vi beslutar om detaljplanen? Och följdfrågan på det är, lämnar Kristdemokraterna synpunkter under själva samrådsprocessen? Svar lämnas av Martin Strömvall, Kristdemokraterna, ordförande i Stadsbyggnadsnämnden. Ordförande, ledamöter, åhörare. Jag noterar din fråga, Petri, och med all respekt. Men det man kan konstatera utifrån det förslag som antogs i kommunfullmäktige gällande detta ärende, och när man ser till praktiken, så är det en stor diskrepans
det vad man skrev fram i detaljplanen och vad som sedan blev i praktiken. Jag konstaterar att man i det här projektet har arbetat för dåligt med gestaltningsfrågor. Jag konstaterar också att arkitekturen inte blev som det var tänkt från början. Och ja, Kristdemokraterna står för att i våra nya projekt så ska vi inte bygga med en arkitektur som bygger på 50-60-talets miljonprogram. Det tycker vi inte. Och så frågan är ju snarare till dig, Petri. Varför har man inte följt det som beslutades i kommunfullmäktige kring det här förslaget? Och man kan också ställa sig frågan, vad har ansvariga politiker kopplat till fysisk planering gjort den här frågan som har gjort att det inte har blivit som det var tänkt från början? Det tycker jag är en central fråga. Det finns ju givetvis flera aspekter till att det har blivit som det har blivit. Men jag konstaterar att förslaget inte blev som det var tänkt. Och Kristdemokraterna säger nej till att bygga byggnader med miljonprogramsarkitektur från 50-60-talet. Tack. Följdfråga, Peter Sallman, tack fullmäktige. Då kan jag väl upplysa, för vi fick inget riktigt svar här. Kristdemokraterna var väldigt positiva till förslaget och röstade för det. Och vi noterar att Kristdemokraterna under processen lämnade inga synpunkter i samrådsprocessen. Då kan man ju fråga sig om man var så att det här är nuväckt kärlek för form, eller var det så att Brandberg inte var prioriterad just då. Ja, man kan ju dra olika slutsatser. Jag reagerar, Martin, på hur du uttalar det om att Kristdemokraterna inte står bakom det här beslutet. Och du vet, det är ju så här att en formellt juridiskt dokument som gäller här, det är en detaljplanekarta. Och då har bygglovet att förhålla sig till det beslutet. Och min fråga till dig är, menar du att utskottet som fattar ett enigt beslut i relation till det själva detaljplanen fattar ett felaktigt beslut? Då blir det fel, menar du? Och då ska jag notera att vi satt i samma kommunledning. Tack. Slutreplik. Martin Strömvall, Kristdemokraterna, ordförande, ska finnas i nämnden. Ordförande, ledamöter, åhörare. När det tas viktiga beslut i kommunen, vissa beslut är bra, vissa beslut är mindre bra. Jag tycker att politiker i större utsträckning ska kunna vara öppna med att stå upp för fattade beslut. Men jag tycker också att man ska vara tydlig med när saker och ting inte blir bra. I det här fallet så var det ett beslut som inte blev bra med gestaltning och arkitektur. Man följde inte det som var tänkt från början. Det var olika aspekter som gjorde att man inte fick till helheten. Och vi kristdemokrater kommer alltid stå upp för de beslut vi fattar. Men vi kommer också vara tydliga med att när det inte blir bra, då kommer vi också stå lika rakryggigt och säga och erkänna att det här blev inte bra. Vi lär oss från tidigare erfarenheter och kommer göra det bättre. Och jag är stolt och glad över att den här kommunledningen kommer ta fram ett nytt program och en ny strategi för hur vi jobbar med arkitekturfrågor och hur vi ska jobba med de här frågorna framgent. Tack. Tack, då var vi klara med den frågan och går till nästa fråga. Det är en fråga från Anita Berbelius, Socialdemokraterna, som har frågat till Jens Davidsson om, inte om lov, utan lov, lagen om valfrihet. Man skulle kunna, om man inte är insatt så förstår man inte det. Och då får Anita Berbelius, Socialdemokraterna, ordet först. Tack så mycket. Jag har en fråga. Herr ordförande, ledamöter och åhörare. Den styrande alliansen har upphandlat en utredning för cirka 750 000 kronor för att utreda hur införandet av LOV inom särskilt boende ska utformas. Frågan om LOV har utretts tidigare av kommunen. Konsekvenserna för kommunen skulle bli en märkbart ökad kostnad för äldreomsorgen från några miljoner till 20 miljoner idag. Idag är det flera kommuner som lämnar systemet med LOV än som tillkommer. En viktig orsak för att avsluta denna form av valfrihet är kostnaderna. Vidare har den statliga utredningen om ökad kunskap om kommuner, om ökad kunskap om kommuner och regioners kostnader för valfrihetssystem visat att det ökade administrativa kostnader. Hur stora beror på antalet utövare. Övriga kostnadsökningar ingick inte i utredningsuppdraget.
Haninge alliansen tycks uppfylla tanken om jobb med äldres boende. Det kommer att leda till kostnadsökningar och frågan är då vad dessa ska tas ifrån. Jag vill nu fråga Jens Davidsson. Varifrån tas kostnaderna för konsultupphandlingen? Är det äldreförvaltningen som drabbas? Och vidare, vad är en rimlig kostnadsökning för införandet av LOV? Ni måste ändå ha tänkt på detta. Och kräver inte någon exakt summa, men inom vilka kostnadsramar ligger. Tack! Tack. Svar lämnas av Jens Davidsson, Kristdemokraterna, ordförande i äldrenämnden. Varsågod. Tack så mycket för frågan, ordförande, ledamöter och åhörare. Det var inte så mycket som stämde i den där beskrivningen som du sa. Men jag kommer be om att få återkomma och vi kommer ha tydliga vad allt det här, hur mycket det kommer kosta och så vidare. Men tills nu så vill jag lämna det till det. En sak i taget, det är ett par kvar innan vi ska införa och vi kommer redovisa exakt hur de kostnaderna som kommer till utföra. Följdfråga, Anita Velius, Socialdemokraterna. Men de här 150 000 som ni ska spendera på en konsult, de pengarna måste ni i alla fall ha beslutat varifrån ni ska ta. Slutreplik, Jens Davidsson, Kristdemokraterna, ordförande i äldrenämnden. Det var en av de sakerna som inte stämmer. Jag vet inte. Tack, nej. Då var det frågan avklarat. Då går vi till dagens femte fråga som är från Kent Svensson, Sverigedemokraterna, till Jens Davidsson, Kristdemokraterna, äldrenämndens ordförande, och den handlar om trygghet. Fru ordförande, Cecilia Lepare. Jag har en fråga till Jens Dahlsson, ordförande i Haninge kommuns äldrenämnd och dessutom högste ansvarig för kommunens säkerhet i freds- och ofredstiden. Inför valet 22 talade vi på den icke-socialistiska sidan om kameror, ordningsvakter och andra åtgärder som skulle bli bättre, tydligare och säkrare. År 2022 var ett våldets år med krig i Ukraina och gängkrig här hemma. Allt avslutades med ett mord på öppen gata i Handens nya bostadsområde bredvid kommunhuset, varefter 2023 inleddes med ett försök till dubbelmord med en död i Jordbro. Jag har vid flera tillfällen åkt runt och besökt kommunens kommunikationsnav, Vega, Handen, Brandbergen, Jordbro och Västerholm. Där har jag med egna ögon sett hur Adidas-riddare med sina vapendragare som bär deras pusherväskor går runt och gör sina affärer. Enbart med sin blotta närvaro visar de vem som bestämmer. Jag har lovat att ge Haninges strävsamma och snälla människor en tryggare tillvaro med kameror och ordningsvakter som håller ordning på våra lokala resecentrum runt om i kommunen. Min fråga till dig, Jens Davidsson, är följande. I väntan på att staten återtar sin roll som samhällets beskyddare, när ser vi ordningsvakter patrullera våra gator och torg och skapa den ordning och trygghet som Haninges snälla och strävsamma människor så starkt önskar sig? Svar lämnas av Jens Davidsson, Kristdemokraterna, ordförande i nämnden. Varsågod. Tack så mycket för frågan, ledamöter och åhörare. Vi är i den fasen nu när vi jobbar tillsammans med polisen. Just den här frågan. Vi är i den. Men vi ligger i händerna i polisens. Det är de som avgör om vi får ordningsvakter till vanligen. Men det pågår diskussioner. Vi vill också tillägga att vi har ett lagförslag som nu kan som förhoppningsvis kommer att klubbas igenom med vårt jävla konsumtionsmålet. Det har också tagit att göra att vi förhoppningsvis enklare som kommun som vi kan införa också. Följdfråga, Kent Svensson, Sverigedemokraterna. Tack så mycket. Ja, det är inte så mycket till fråga som ett konstaterande. Då kanske vi kan se till, eller förhoppningsvis se att vi måste snar framtid får se lite ordningsvakter så att de här vännerna i sina
flerstrecksrandiga kläder någon annanstans än där vänliga, snälla medborgare. Tack. Slutreplik, Jens Davidsson, Kristdemokraterna, och kanske jag ska säga ansvarig kommunalråd, jag kunde inte beröra äldre. Det ordförande, ledamöter, åhörare. För drygt 10 år sedan så fattade fullmäktige här beslut om ett utvecklingsprogram för Västerhaninge. Det togs fram i bred enighet och handlar om hur vi kan skapa ett mer levande centrum, med fler bostäder i centralt läge och utvecklad service på många sätt. Genom fler bostäder och boende skapar vi också bättre förutsättningar för näringslivet. För några år sedan skickades en detaljplan ut på samråd. På goda grunder, många synpunkter. Sen dess vet jag att förvaltningen har gjort ett ganska omfattande arbete och haft dialog. Jag är dock lite oroad över att det har varit på tid. Och det är inte bara jag som är oroad. När jag träffar företagare i Västerhaninge frågar de också vad som händer. Men jag vet inte om de ska fortsätta verka i Västerhaninge eller flytta någon annanstans. Befolkningsunderlaget är för litet för att vissa verksamheter ska bära sig på sig. Många äldre som bor i Västerhaninge funderar på att sälja sitt hus och flytta till en lägenhet. De undrar, kommer det att byggas lägenheter? Så mina frågor till samhällsbyggnadsutskottet är följande. Vilka samtal förs för närvarande mellan Haninge kommun och ägaren på Centrumfastighet? När kommer boende och företagare få besked om hur en ny detaljplan för Västerhaninge centrum kommer att se ut? Och slutligen, står den nuvarande kommunledningen bakom det gällande utvecklingsprogrammet för Västerhaninge som fullmäktige beslutat om? Och om inte, när har man i så fall tänkt kliva upp och ersätta det programmet? Tack så mycket. Det var många frågor i en där. Och svar lämnas av Linus Björkman, Moderaterna ansvarig för området. Tack fru ordförande och tack så mycket för frågan. Jo, det är så att arbetet med den här detaljplanen, den pausades ju förra året, alltså när bland annat du satt i kommunledningen, och skälen som jag har fått angivna till mig varför man gjorde det. Det här rörde ju bland annat till den här lokaliseringen utav simhallen, huruvida den skulle vara i centrum eller någon annanstans. Och det konstaterades ju senare i ett planuppdrag att det var snarare någon annanstans. Det här rörde ju också till de ekonomiska aspekterna kring genomförandet i den här detaljplanen, och särskilt att både kommunen och den här exploatören inte fick ihop sin kalkyl. Det pågår fortsatt ingen dialog där det fortfarande pausar detaljplanen, precis som förra året. Vi pågår ett arbete just nu om vilka detaljplaner som kommer vara prioriterade i kommunen här framöver. Beslut kommer att fattas om det här framöver. Vi frågar också gällande utvecklingsprogrammet. Ja, vi står fortsatt bakom det. Det pekar ju ut att vi ska värna Västerhaninges småstadskaraktär. Och det är en demokratisk förankring både mellan de politiska partierna men framförallt Västerhaninge-borna. Och det som jag skulle vilja lyfta som är extremt viktigt för kommunledningen, det är att vi följer just det utvecklingsprogrammet. Och när vi väl kommer igång med detaljplanarbetet kring Västerhaninge igen, så är det absolut viktigast att vi får Västerhaninge-borna med oss och inte mot oss som efter senaste samrådet. Tack! Följdfråga, Carl Melin, Socialdemokraterna. Tack för svaren. Jag förstår att det är svårt att ge ett datum nu, och det glädjer mig att ni står bakom utvecklingsprogrammet fortfarande. Men om man gör en uppskattning, det behöver inte vara veckor utan snarare kvartal. De småföretagare som idag finns i Västerhaninge centrum och undrar, är det här ett centrum som kommer att utvecklas? Är det ett centrum där man kommer att bara låta åren gå innan det händer något?
ungefär när kommer de att kunna få ett besked? Och de som kanske bor i ett småhus i Västerhaninge och inte orkar bo kvar, och men gärna bo kvar i Västerhaninge och fundera på, kommer det att byggas vettiga hyreslägenheter eller bostadsrätter? När kommer de få veta om det kommer kunna finnas sådana i kollektivtrafik nära läget i Västerhaninge? Slutreplik, Linus Björkman, Moderaterna, ansvarig kommunal. Tack så mycket, fru ordförande. Ja, jag har, någonting har lärt mig inom samhällsbyggnadspolitiken, det är att man inte ska ge sig in i gissningsleken kring att lova datum. Däremot så kommer vi gå fram med ett planprioriteringsärende under den här våren, så att då kanske det, just den delen kommer bli tydligare. Sen gällande den andra delen i din fråga om bostadsutbudet i Västerhaninge, så är det ju så att det pågår aktivt ganska många andra planprojekt runt om i Västerhaninge. Bland annat i Åbys har vi två detaljplaner som är på väg fram och kommer kunna fattas beslut om inom kort. Så att bostäder i Västerhaninge kommer ju byggas. Sen återstår ju att se när centrum kommer att utvecklas. Tack! Då är vi på väg till nästa fråga, och det är frågan från Ahmed Ugans, Centerpartiet, Kvinnors Björkman, Moderaterna, ansvarig kommunalråd. Varsågod, Ahmed Ugans, Centerpartiet. Åhörare, ordförande, ledamöter. Innan sommaren 2022, granskningen arbetet blev klart för detaljplan Jumbo etapp 2. Min fråga till dig, Dinos, när kommer detaljplan upp till kommunfullmäktige till beslut? Svar lämnas av Linus Björkman, Moderaterna, ansvarig kommunal. Tack, fru ordförande, och tack för frågan. Ja, detaljplanen har ju varit ute på granskning, precis som du säger. Och den är ju inom närtid redo att förmodligen antas, om det inte är så att det behöver göras några justeringar på den. Och som jag sa till tidigare ledamot, så ger jag inte in gissningslekar kring exakta datum i samhällsbyggnadsprocessen. Tack. Följdfråga, Ann Hugan, Centerpartiet. Varsågod. Ja, det var ju att jag skulle fråga om det skulle ske några förändringar på det här planen. Då du... Slutreplik, Linus Björkman, Moderaterna, ansvarig kommunalråd. Tack så mycket, fru ordförande. Ja, i själva detaljplanen så ser jag väl egentligen inte att det finns några större behov av några radikala förändringar. Men det får vi ju titta på inför att granskningshandlingarna är klara och detaljplanen är redo för antagande vidare. Behövs några förändringar eller inte? Det sker ju alltid förändringar i princip i detaljplan mellan de olika formella stegen, och det kan ju vara små, jättesmå detaljer, och är det stora saker då får man ju gå tillbaka till granskning igen. Men förändringar mellan de olika formella stegen i detaljplanprocessen, det sker ju alltid. Då var den frågan också avklarad. Då går vi till nästa. Det är en fråga från Christian Lindefjäll, Sverigedemokraterna, till Martin Strömmar, Kristdemokraterna, ordförande i stadsbyggnadsnämnden. Varsågod, Christian Lindefjäll, Sverigedemokraterna. Så, tack så mycket. Presidium, ledamöter och åhörare. Jag har frågat dig, Martin Strömbad, ordförande i stadsbyggnadsnämnden. Det färdigställs mer bostäder och fler människor flyttar in i Vega för varje månad. Och det är positivt att finna kommunen. Men vi får inte glömma att vi bor vanligt ute i innerstan, fast vissa regler att göra. Men var ska människor som bor här parkera sina bilar? Detta är när en besökare, detta problemet i Vega, att man inte dimensionerar antal parkeringsplatser till antalet bostäder. Tyvärr har man lagt för snäva parkeringstal och varit undfallande mot byggbolag som har förhandlat bort parkeringsplatser. Vi har även ett problem med att det finns någonstans att lägga snö, och vad händer under ösregnen? Vad ska stora regnmängder på vägen? När ett evenemang eller ett event i alla aktivitetshuset och folk kommer komma ifrån när och fjärran, de med bil eller hyrd buss, vad hade ni för idé om detta? Är det möjligt att ni får ta del av den lösningen att avseende? Med tanke på att du, Martin och Kristdemokraterna satt ner i det tidigare socialdemokratiska styret förra mandatperioden, då hade ni ingen avvikande åsikt om detta problem. Och nu har ni en uppförsbacke och visar en ny hållning, och hur tänker minoritetsstyret göra åt parkeringssituationen i Vega? Svar lämnas av Martin Strömfall, ordförande i stadsbyggnadsnämnden Kristdemokraterna.
ordförande, ledamöter och åhörare. Jag skulle faktiskt vilja inleda och säga att du ställer en väldigt bra och befogad fråga. Jag tycker att det är Sven Gustafsson, kommunstyrelsens ordförande, var inne på under interpellationsdebatten tidigare, betydelsen av att kommunen växer dynamiskt. Här har vi ett gott exempel, i Vega, som är en ny kommundel som har växt väldigt mycket i antalet bostäder, men där alla delar av samhällsservice inte är med. Och där pekar vi på ett konkret exempel när det gäller kring parkeringar. Det vi konkret kommer göra är att vi har lagt ett uppdrag i stadsbyggnadsnämndens nämndplan där vi ska titta hur vi kan tillskapa fler parkeringsplatser. Vi ska se över regleringar när det gäller parkeringar i varje kommundel så att varje kommundel får en bra parkeringssituation som det bara är möjligt. Det finns ju vissa som tycker att vi ska ha samma parkeringsregler i hela kommunen oavsett om det är centrala Handen eller Dalarö. Vi i kommunledningen är inte av den uppfattningen utan man behöver titta selektivt på den frågan. Vi kommer också under året revidera parkeringsstrategin och där vi bland annat kommer titta på P-tal och annat. Så att vi gör ett stort omtag kring parkeringssituationen för att göra kommunen bättre på det sättet. Och jag tycker också för att avsluta att du ställer en bra fråga och du är inne på ett viktigt spår kring hur kommunen kan växa mer dynamiskt som kommer att vara en av våra stora utmaningar framöver. Tack! Följdfråga Christian Lindefjärd, Sverigedemokraterna. Så, tack så mycket Martin för ett bra svar. Du och jag har inte samsyn på det här, men som jag sa tidigare, då vi satt med tidigare styrelse så hade vi ingen avvikande uppfattning. Det var det som jag var också lite ute efter. Vi har alltid haft den uppfattningen, så det var min fråga. Slutreplik, Martin Strömsvall, Kristdemokraterna, ordförande i stadsbyggnadsnämnden. Varsågod. Ordförande, ledamöter, åhörare. Ja, jag kan konstatera att under föregående kommunledningen och som vi faktiskt tog upp flera gånger föregående kommunledningen att kommunen måste i större utsträckning växa balanserat. Och där vet jag att det finns andra partier från oppositionen som delar den uppfattningen i stora ordalag men kanske inte i detalj som vi kristdemokrater fullt ut gör. Och sen är det ju så att, som jag var inne på tidigare, att när man tittar på olika saker så gäller det att se vad man gjort bra, vad man inte gjort tillräckligt bra. Och parkeringar är en sak där kommunen inte varit tillräckligt bra på. Där försöker vi nu göra ett omtag för att få en förbättrad parkeringssituation. Tack! Då var den frågan avklarad. Vi går till nästa fråga som är från Meri Gasberg, Socialdemokraterna. Och frågan är till Sven Gustafsson, Moderaterna, som är utskottsordförande. Varsågod, Meri Gasberg, Socialdemokraterna. Ordförande, ledamöter, åhörare. Trygghetsarbetet, trygghetsfrågorna, det var ju någonting som fick ta mycket, stort, kanske tidvis också ganska hårda ordalag, plats och utrymme i debatten. Och i vissa stycken så kan man säga att det är motiverat och det är rimligt. Därför att trygghetsfrågorna, det rör oss alla. Under förra mandatperioden så satte vi ju samman en trygghetskommission där vi samlade alla partier och där vi diskuterade en mängd olika typer av insatser som vi ser skulle leda till en ökad trygghet. Det handlar om allt ifrån fysiska insatser till sådant som mer rör den psykosociala miljön på olika sätt. Det handlar om att hitta ett ännu bättre och tätare samarbete till exempel med polisen och andra aktörer. Det handlar också om att stärka stödet vad gäller arbetet för barn och unga i risk för kriminalitet, men också avhopparverksamhet. Det har också handlat om nattfotboll, att kunna erbjuda alternativa aktiviteter på olika sätt. Vi var ju också medvetna i Trygghetskommissionens arbete att det här är liksom ingenting som är en quick fix. Det är inte så att man avsätter några miljoner åt enstaka år, utan det här är något som man behöver arbeta med uthålligt och ihärdigt. Innan Trygghetskommissionen så hade vi avsatt pengar för något arbete som vi kallar för trygghet i och utanför skolan, som handlar om att säkerställa miljöerna runt omkring och till och från. Min fundering och fråga är nu, det talas om engångssatsningar när det gäller trygghetsarbetet och i kommunstyrelsen nu senast så valde man att peta ut centralt samlade resurser
På vilket sätt kommer det här gynna det samlade trygghetsarbetet att på det här sättet slå sönder en upparbetad struktur? Svar lämnas av Sven Gustafsson, Moderaterna, kommunstyrelsens ordförande. Tack för ordförande och tack för frågan. Mia Ransberg, Socialdemokraterna. Mitt svar är ganska enkelt. Den strukturen som fanns, det var en dålig struktur. Jag fick väldigt många samtal från förvaltningen om att dåvarande S-ledda kommunledning i någon form av panikåtgärd sätta in trygghetsmedel på högsta nivå som sedan skulle fördelas ut. Vad var det att det blev någon form av marknad för förvaltningarna som önskade antingen det ena eller det andra. Det fanns inget samlat trygghetsarbete. Och det vi gör nu är att ersätta den här marknaden med trygghet som den högsta prioriteringen i den plattformen. Det är alltså den högsta prioriteringen av fyra prioriteringar. Och vi lägger naturligtvis ut de satsningarna på inklusive investeringar 20 miljoner i ramarna nu. Så att förvaltningarna inte behöver äska pengar kommande år. Utan det arbetet som vi nu har beslutat i kommunstyrelsen, det kommer att fortgå. Och det kommer naturligtvis att bli fler förbättringar mot ett tryggare område. Till exempel med väktare, ordningsvakter, mer kameror. Alla nämnder har nämndmål som bygger på trygghet också. Även äldrenämnden. Så jag är väldigt nöjd med den här nya strukturen vi har skapat. Så min korta svar är, den struktur som fanns är dålig, det nya är bra. Följdfråga, Miri Vansberg, Socialdemokraterna. Ja, ordförande, åhörare, ledamöter. Man kan tycka olika om strukturen naturligtvis. Faktum var ju att vi såg till att samla trygghetsarbetet i kommunstyrelsen. Men samtidigt ha ett sammanhållet arbete. Därför att vi vet och vi ser att kommunen inte består av en massa enskilda stuprör alena. Utan framförallt behöver man få hela organisationen att arbeta tillsammans mot ett gemensamt mål. Och trygghetsmålet är inte ett dåligt mål i sig att arbeta med. Olika delar av kommunens verksamhet behöver kroka i varandra på ett bra sätt. Och där fanns det bra förutsättningar i den tidigare sammanhållna strukturen när det gäller trygghetsmedlen. Vi känner en viss oro för att pengarna inte kommer att kunna användas på det mest effektiva sättet. Även om vi noterar att de insatser som ska genomföras ute i de olika nämnderna och som gjordes tidigare också ska få fortsätta. Och det är gott och bra vad gäller uthålligheten. Så vi hoppas på ett fortsatt bra trygghetsarbete. Tack. Slutreplik, Sven Gustafsson, Moderaterna, kommunstyrelsens ordförande. Tack för det här, Mia Wasberg. Och min svar till dig är att det kommer ni att få. Då har vi klart av den frågan och går till nästa. Det är frågan från Anna Keskenes, Centerpartiet, som har frågat till Paul Forslund, Liberalerna, ordförande i idrotts-, kultur- och fritidsnämnden. Varsågod, Anna Keskenes, Centerpartiet. Fru ordförande, ledamöter och åhörare, Arnebor, Atahan Keskenes. Det är fara, det har sagts tidigare och Petri här visat till mig tidigare med Appis, nu vet också vem det är. Jag har en fråga till Nicole som sagt, och den handlar om en skrivelse som kom in 20 mars från Raymond Svensson, ordförande för Haninge Riksteaterförening. Han hade en fråga och uppmaning att återuppta arbetet kring kulturhuset. Och han hade många bra punkter, känner vi i Centerpartiet, bland annat att det firade 20 år. Nu är vintras. Många medborgare engagerades, föreningar engagerades med arbetet kring att utveckla den här platsen och göra den bättre. Som sagt, den finns tillgång, men min fråga till dig är ganska konkret. Kommer du att ta tag i det här arbetet och göra kulturhuset bättre än det här? Svar lämnas av Nicole Forslund, Liberalerna, ordförande i idrottskulturhuset. Tack, ordförande.
tack Attahan för din fråga. Vi liberaler och Haningealliansen, vi har höga ambitioner om ett rikt kulturliv i Haninge. Och precis som jag själv har varit idrottig i frågan om att vi ska ha en tillgänglig idrott, så är också ett kulturliv som är tillgängligt för alla de barn och unga som vill delta runt om i kommunen. Och jag tycker att vi ska vara stolta över Handels kulturhus. Det har blivit en central kultur- och mötesplats där det bedrivs ett omfattande konst- och kulturverksamhet. Och samtidigt som vi i kommunledningen har höga ambitioner om kulturen, så har jag och mina kollegor i Haningealliansen också ett stort ansvar att förvalta Haningealliansens skattemedel på alla sätt. I höst öppnar vi egna aktivitetshus inom bland annat scen, möteslokaler och bibliotek. I Jordbro planeras ett rättigt alla aktivitetshus inom ramen för utvecklingen av centrumet. Och båda de här renoveringarna kommer bli viktiga tillskott för att öka tillgängligheten till kulturupplevelser. Men om vi höjer blicken och tittar på kommunen i sin helhet och inte på enskilda objekt, och samtidigt så ska vi ta ett stort ansvar för Haningebornas skattemedel, då konstaterar vi i kommunledningen att det är inte aktuellt idag med en mångmiljon investering för en ombyggnation av ett befintligt och fungerande kulturhus i handen. Tack. Följdfråga att Anarkes kommission. Varsågod. Tack Nicole. Nu, tack så mycket. Vi välkomnar alla de här ändringarna vi ska införa. Det är jätteviktigt för de kommundelarna. Skrivelsen nämner, handeln är en av de 8 stadskärnorna i Stockholmsområdet. Hela området utvecklas och de har lyft ganska nödvändiga förändringar av just de som nyttjar de här lokalerna. Så vi i Centerpartiet hoppas att ni åtminstone tittar på vad de säger och kanske följer upp det med bättre planer. Slutreplik, Nicole Forslund, Liberalerna, ordförande i idrotts-, kultur- och fritidsnämnden. Tack ordförande. Ja, jag kan lova dig att det handlar om att läser och lyssnar allt som föreningslivet eller Haningebor tar sig till mig. Men så här, jag vill också påminna om att en ombyggnation av det befintliga och fungerande kulturhuset i handen skulle medföra ökade kapitaltjänstkostnader. Det vill säga kostnader som nämnden måste hantera inom. Och det skulle innebära att vi får dra ner på någon annan verksamhet istället. Så att här skulle jag snarare vilja vända frågan till dig, Attahan och Centerpartiet. Vad tycker ni att vi istället ska dra in på för att ni ska kunna genomföra den här mångmiljoninvesteringen av en dimension av den befintliga? Och den frågan får du inte svara på, Nicole. Då är nästa fråga från Agneta, Socialdemokraterna. Frågan är till Adam Simonsson, Liberalerna, Gymnasie- och arbetsmarknadsnämndens ordförande. Varsågod. God Agneta av Socialdemokraterna. Sådär, tack så mycket. Ordförande, ledamöter och åhörare. I Haninge har det en av Stockholms läns största gymnasieskolor, Fredrik Remi gymnasium. Jag har en lite på, förlåt. Sådär, men jag har inte missat så mycket. Nu har Socialdemokraterna nåtts av informationen att det ska ske neddragningar av 4 tjänster på elevhälsoteamet. Vi har varit och träffat dem och liksom dem är vi också oroade över situationen. Jag har tagit del av det mejlsvar som du, Adam Simonsson, ordförande för gymnasie- och arbetsmarknadsnämnden, har givit elevhälsoteamet. Och förra mandatperioden när vi socialdemokrater hade ordförandeskapet i gymnasie- och vuxenutbildningsnämnden gjort ett stort arbete kring skolans ekonomi med att se över hyror och IT och akademins kostnader. Och det var bland annat det du hänvisade till i ditt svar. Och det är ju inget som skedde på grund av en ny kommunledning. Men det räcker ju inte. Hade inte det här skett hade det varit ännu värre. Det hade ju varit fler tjänster som hade behövts dras ner troligtvis. Och hänvisar nu inte detta att det är en rektorsfråga, för det gjorde du lite i ditt svar också. Så nu dina frågor till Adam. Hur säkerställer du som ordförande att alla elever får det stöd som du har rätt till när det sker neddragningar i elevhälsoteamet? Och vi har också sett förstahandsansökningar till skolan som har ökat med 20%, vilket är glädjande. Men det betyder ju också att det är fler elever som ska ta del av den bantade antalet personer i elevhälsoteamet. Svar lämnas av Adam Simonsson,
Liberalerna, gymnasie- och arbetsmarknadsnämndens ordförande. Varsågod. Vad heter det? Pågår en konspiration mot mig? Ja. Ja, men jag sparar den. Nej, men det går inte ut. Det går inte ut. Funkar det nu? Gå fram. Ja, jag går fram. Ja, varför inte? Eller annars? Nu igen då. Nu hörs jag. Ja. Nej men, tack så mycket för din fråga, ordförande, ledamöter och åhörare. Elevhälsan, precis som all personal, påverkas ju av ekonomi. Och det har ju skett en minskning i antalet elever som är det mest avgörande för Fredrika Vilmers ekonomi. Och en konkret lista på åtgärder som vi i den politiska ledningen har gjort den här början av den här mandatperioden, det är ju att sänka hyran på Fredrika Bremer, så den är 5 miljoner lägre jämfört med 2022. Vi har gjort en avskrivning av deras underskott. För övrigt så har Fredrika Bremer gått med underskott 8 av de senaste 10 åren under er ledning. Vi har fortsatt stöttat deras dubbla IT-kostnader. Och det är ju just det som är skillnaden. Det första mötet som jag hade tillsammans med utbildningsdirektören, då gav vi den styrningen att kontinuiteten i ekonomin på Fredrika Bremer, det svänger för mycket. Och vi behöver göra åtgärder för att förbättra kontinuiteten i ekonomin för att kunna ha kontinuitet i verksamheten. Och har vi ett lägre elevantal, det är ju så att personalen är behovsstyrd, så det kan ju ske vissa förändringar på nivåer beroende på hur många elever som går på skolan. Men jag hoppas att vi kommer ha fler elever på skolan. Det är inget konkret som har beslutats om personal som ska sägas upp, utan man har förberett, det pågår förhandlingar mellan utbildningsförvaltningen och facket på området, men det är ingen som har sett sig upp i nuläget och förhoppningsvis kan man behålla personalen om eleverna har varit kraftiga i början av våra ställning. Tack för det. Följdfråga, Anja Kavs, Socialdemokraterna. Ja, det är lite ivrig. Tack för ditt svar, Adam. Fredrika Bremer gymnasiet har ett väldigt gott rykte gällande stöd för ungdomar med neuropsykiatriska diagnoser. Och det söker sig till skolan på grund av detta. Och neddragna elevhälsoteamer leder kanske till att de eleverna inte får det stödet i den omfattning som de har behov till. Och jag kan bara ge en siffra. Om det skulle bli de här neddragna, idag har en skolsköterska ungefär 500 elever. Med de här neddragna skulle man få ytterligare 200 till. Det skulle alltså bli 700 elever per skolsköterska. Och det tycker vi socialdemokrater är alldeles för högt. Slutreplik, Adam Simonsson, Liberalerna, gymnasie- och arbetsmarknadsnämndens ordförande. Varsågod. Ja, det kanske ni socialdemokrater tycker är väldigt viktigt, men det är inte så att det är bara elevhälsan som berörs av den här förberedelsen, utan det kan ju ske förändringar på andra områden också, bland annat minskning på ledningen, eventuellt minskning hos lärarkåren, och det är just att vi har ett lägre elevantal och det kräver också färre i personalen. Men förhoppningsvis så med de goda prognoserna som du nämnde kan vi ha kvar all personal som jobbar. Då var den frågan slut och därmed är också frågestunden slut. Vi har ändå dragit över nästan med 4,5 minuter. Så tyvärr, Annika Ullhag, du får väl återkomma. Ja, inte nästa gång, men du får återkomma när det är nästa frågestund. Vi har klarat av 11 frågor, vilket är väldigt mycket på 45 minuter. Då är frågestunden avslutad och vi kommer nu bättre göra än innan vi kommer in på nästa tillkännagivande som är nu. Kommer vi att ta en justering av närvaro. Det här är den enda förändringen. Ja. Sara Sixten har anmält och inte...
på sin plats och Kjell Larsson frontleder. Då ska vi ändå aldrig vara fullfaliga. Så. Då är vi på paragraf 23, tillkännagivande. Och det är att tillkännagivande ansvar på kommunens anslagstavla 2023-2016 inför det ortsnivet i Haringe. Kan fullmäktige besluta att sammanträdet är tillkännagivande i laga ordningsvaret där i. Då är vi på paragraf 24. Uppdrag om kartläggning av våld i nära relationer och hedersrelaterat våld. Någon som önskar ordet. Då ser jag att de moderaterna har önskat ordet. Varsågod. Tack ordförande. Ska vi se här. Vi har behandlat ärendet om åtgärder med anledning av slutrapport om kartläggning av våld i nära relationer och hedersrelaterat våld. Vi får upp detta idag för att få komplettera förslag på åtgärder utifrån kartläggningen. Förvaltningen fick uppdrag att identifiera och återkommande kompletteringar. Det fanns ytterligare två stycken. Den första är arbetet med våld i nära relation och hedersrelaterat våld ska jobbas med egen metodik som införs i år som heter effektiv samordning trygghet. Det andra är fortsätta undersöka genom att ställa frågor om våld i nära relation och hedersrelaterat våld i de olika enkäter som görs ute i skolorna. Det jag tänker nu, det var det uppdrag som fullmäktige tog beslut om i september förra året. Ni som minns, ni vet ju att vi moderater hade ett annat förslag. Det fick inte bifall. Det som skilde moderaternas förslag med dåvarande kommunledningens förslag, det var ju att vårt förslag var mer specifikt och riktade sig direkt till nämnderna, när det direkt till nämnduppdrag. Av respekt för fullmäktiges beslut fullföljde ärendet så som det ser ut, så som det beslutades. Och vi kommer få en uppföljning och rapportering av genomförda åtgärder för sommaren. Vänsterpartiet, just som jag riktar mig till er. Jag vill inte fundera sen, för att i kommunstyrelsen så skrev ni ett särskilt yttrande. Ja, jag förmodar att ni idag kommer lägga samma särskilt yttrande. Ja, eller lika. Varför gör ni det, kan jag fråga mig? Jag ställer frågan till er. För det ni skriver i den, det var ni som bad inte stödde moderatens förslag. För ni skriver moderatens förslag i ett särskilt yttrande. Så det framstår lite som konstigt. Hur så? Vi har ett fullmäktige beslut och vi accepterar utfallet. Vi har att förhålla oss till det helt enkelt. Vi i kommunledningen, Moderaterna, Liberala och Kristdemokraterna, med stöd av våra vänner i Sverigedemokraterna, kommer fortsätta jobba med de här frågorna. Jag ska sätta ett stycke här, jag citerar. Citat. Nämnden ska aktivt bekämpa våld i nära relation och hedersuttryck. Stöd ska ges till kvinnor och män som drabbas av våld eller hedersuttryck i sitt hem eller sin omgivning, stödsuttals. Detta finns att läsa i socialnämndens nämndplan för 2023 under nämndmål 1.1, sidan 8. Det jag vill säga är det här, är att vi i kommunledningen, vi tar seriöst på frågorna, vi kommer aktivt jobba med frågorna och vi kommer jobba på riktigt. Då är nästa talare Petar Kowalewski, Vänsterpartiet. Varsågod. Ordförande, ledamöter, åhörare. Ordförande, ledamöter och åhörare. Det finns väldigt mycket diffusa grejer här. Och vi skrev ett särskilt yttrande tidigare idag som är lite annorlunda jämfört med det som var uppe i kommunstyrelsen. Anledningen till det är ju att det här är en långvarig process som har jobbats med väldigt länge. Och när man väl fick resultatet och man såg att det var en krisartat, det var inte riktigt bra det här. Det här måste åtgärdas.
så var vi faktiskt eniga med Moderaterna och hade ett tilläggsförslag till era beslut. Så att det var ingenting som vi backade ifrån, utan vi ville verkligen se den här åtgärden där alla nämnder var involverade. När vi läser det här, de här handlingarna idag som ska godkännas, så är det, alltså jag undrar om ni själva vet vad ni tar beslut om. För där framgår det i stort sett, ja, ingenting i min mening. Utan jag tycker att man ska ha hållit kvar då, i och med att det är ett nytt styre, de frågor man hade för att förbättra alla nämnden. Om vi tar kultur, idrott och fritid så finns det överhuvudtaget inte mer i utgången. Och jag tycker att verkligen bör tänkas till här, att det här formuleras på rätt sätt. För det är ett stort problem. Och vi behöver allas gemensamma krafter för att komma ifatt detta problem. Och det finns ju lite sådana här konstiga förklaringar, att man har hittat två nya specifika åtgärder. Det framgår inte. Vad är det för åtgärder? Så jag tycker ändå att det här beslutet, det är ju väldigt, väldigt löjligt. Jag ställer frågan igen. Vet alla nämndemän vad de beslutar i det här? Det framgår inte enligt verkligheten. Ja, alltså yrkandet är ju liksom att man gör om det här förslaget, absolut. Så att det vore gärna att man remitterar det här och gör en ny skrivelse om åtgärder. Att vi godkänner utredningen, det är ju inga problem. Men vad gör vi åt det? Det är det som är det viktiga. Vi har fått facit, nu vill vi ha, vad gör vi med det här? Ordförande, jag vill bara yrka avslag på återningsyrkandet som Peter framförde här. Att det slår sig bara. Någon ytterligare talare har jag inte på talarlistan, utan debatten är avslutad och vi är redo att ta beslut. Följande yrkande har framkommit under debatten. Så tack då blir Moderaterna har yrkat bifall till kommunstyrelsens förslag. Sen yrkar Peter Kockarevski återremiss och då har Sudatti yrkat att ärendet ska avgöras vid dagens sammanträde. Peter Kockarevski har också ämnet ett särskilt yttrande. Är yrkandena rätt uppfattade? Svaret är inte. Då kommer jag först pröva om ärendet ska avgöras vid dagens sammanträde eller återremitteras. Så då börjar jag med det och sen kommer jag, det finns det bara ett förslag till beslut och det är bifall och återremissen skulle falla. Besluta fullmäktige att ärendet ska avgöras vid dagens sammanträde. Ja. Besluta fullmäktige att återremittera ärendet. Ja. Jag finner att fullmäktige har beslutat att ärendet ska avgöras vid dagens sammanträde. Voteringen begärt och ska genomföras. Och då vill jag bara påminna så här. Jag vill bara, kan Petra lyssna noga nu? Petar, lyssna nog. Petar kommer efter lyssna. För att om det skulle bli en minoritetsåterremiss, då måste det finnas en skriftlig motivering. Och den vill jag ha ganska omgående i så fall. För att jag lyssnade lite och ser att det kan luta till hållet, men då måste det finnas en skriftlig motivering till återremissen. Då ringer vi på klockan och ser till att alla är på plats.
it's convinced. Sorry, because our time should never is limited. Tycker jag tal. Pilning med kvar svarade jag när det är som han. Nu titta, kan du nå ut i som han tar? Kort på en plats är det. Återremiss, då står det. Då inget konkret beslut finns på åtgärd i ärendet så anser vi att det bör återremitteras. David, motiveringen. Då alltså ni som var ute, voteringen begär följande voteringsproposition gäller. Den som vill att ärendet ska avgöras idag röstar ja. Den det ej vill röstar nej. Vinner nej så är ärendet återremitterat. Klart för votering. Eller godkänns votering som oppositionen ska fråga er. Ja, klart för votering. Fullmäktige har med 33 ja och 28 nej beslutat att ärendet ska minoritetsåterremitteras med den motivering som jag läst upp. Då faller ju det övriga. Vill Petra fortfarande lämna ett särskilt yttrande? Petra Kontrajevs, vill du fortfarande lämna ett särskilt yttrande nu när det blev återremitterat? Nej, det löser jag. Då tas det tillbaks. Då är som sagt fullmäktiges beslut minoritetsåterremiss. Paragraf 25, reglementet för kommunstyrelsen och övriga nämnder i Haninge kommun. Någon som önskar ordet? Om inte är vi... Alltså, jag ser inte mig här framme. Ja, nej, nu kom det. Kommunstyrelsens ordförande Sven Gustafsson, Moderaterna. Varsågod. Tack för ordförande. Det här är inget komplicerat ärende, men jag vill ändå upplysa allmänheten om att Haninge kommun har antagit ett gemensamt reglement för kommunstyrelsen och alla nämnder. Och det här är en revidering av det. När man gör nya saker så bör man kanske skjuta lite. Och vi har kommit fram till att de strategiska avfallsfrågorna bör ligga i kommunstyrelsen och hanteras av de utskott. Vi har ju skapat ett samhällsbyggnadsutskott som har hand om den strategiska planeringen. Medan då själva avfallsfrågorna av FDI kommer ligga kvar på stadsbyggnadsnämnden. Vi har också funnit att det kan vara bra att låta kommunstyrelsens ordförande, det vill säga jag för närvarande, delta
i att representera kommunen vid årsmöten och andra sammanträden i organisationer och föreningar där kommunen är medlem. Och jag kan också då utse någon annan att göra det, och det kommer jag säkert göra. Jag yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag. Jag har inga ytterligare talare. Debatten avslutats. Svaret är ja. Det finns bara ett förslag på vilket Sven Gustafsson, Moderaterna, yrkat bifall, och det är kommunstyrelsens förslag. Kan det bli fullmäktiges beslut? Svaret är ja. Då är vi på paragraf 26, återrapportering om införande av policy för styrdokument. Någon som önskar orden. Sven Gustafsson, Moderaterna, kommunstyrelsens ordförande. Varsågod. Tack för ordförande. Även policy för styrdokument är ett ärende som har tragglats ganska länge i den här kommunen. Och jag är ganska stolt över att vi har börjat komma i land med det nu. Det kommer ytterligare återrapporteringar i slutet av året. Men nu handlar beslutet faktiskt om att vaska fram de tre strategiska programmen som beräknas vara över 10 års tid och som då ska aktualitetsprövas varje mandatperiod. Och det är då klimat- och miljöpolitiska programmet, programmet för social hållbarhet och det personalpolitiska programmet. Vi har också en översiktsplan, men den aktualitetsprövas eller revideras i särskilt laga ordning. Jag yrkar bifall till förslag till beslut. Nästa talare är Peter Kockares i Vänsterpartiet. Varsågod. Ordförande, ledamöter, åhörare. Vi hade ett särskilt yttrande på kommunstyrelsen angående den här återrapporteringen om införande av policystyrdokument. Där vi liksom kunde konstatera att man aktualitetsprövar miljöbarometrar och kommunrankning och så vidare. Det kan vi nog vara tillfreds med. Men vi ställer oss väldigt frågande varför man går in och börjar titta på sociala hållbarhetsprogrammet. För det var ju i stort sett majoritet och beslutat förra året att vi hade ett bra program som skulle följas. Men egentligen var det bara Moderaterna och SD som inte deltog i det programmet. Och övriga var samstämmiga att det var ett bra dokument och ett bra verktyg för fortsatt arbete i Haninge kommun. Så det är lite de frågorna jag ställer mig. Varför man går in och ska aktivitetspröva just den biten? För att den är ju bra. Och att man går in och tittar på vad heter det, hållbarhetsbiten, det kan jag nog hålla med om, för det är mycket bland lagar och föreskrifter och sånt. Så att jag har inte skrivit något särskilt om detta nu, men jag vill ändå påminna om att den här aktualitetsprövningen inte förstör det programmet som var bra. Och många partier deltog i och tyckte att den fungerade väldigt bra. Sen har jag ju också synpunkter naturligtvis på hur man har implementerat dem, men det kommer till en senare fråga när det gäller just den policyn i planen. Stå kvar, Peter Kockares. Sven Gustafsson, Moderaterna, kommunstyrelsens ordförande, begär replik. Tack för ordförande. Ja, jag tänkte att jag kunde bjuda på ett svar till Peter eftersom han ställer en liten fråga. Jag förstår att du tyckte att den var bra och ni hade i stort sett majoritet. Vi påstår att ni hade majoritet för den. Men att Moderaterna deltog ju inte i beredningen överhuvudtaget. Och vi har naturligtvis synpunkter på det här. Och vi kanske kommer fram till någonting som är ännu bättre. Med ännu större majoritet. Vi får väl se, Peter. Replik. Tack. Ja, jag är lite förvånad för att ni är ju tre partier som styr, två av de partierna som deltog i det här beredningsarbetet och jobbade stenhårt. Det var mycket energi och tid på att få fram det här programmet som var bra. Och jag ser inte varför man skulle göra det en gång till.
bara för att du sedan har kanske några nya idéer. Då kanske det är knutet till budget eller någonting annat, men jag tycker ändå att det är bortkastat i alla fall efter knappt ett år. Börja rota och kolla i de här grejerna som ja, var bra eller är bra fortfarande. Ja, dels det formella svaret är att jo, policyn stadgar ju att vi ska göra det. Då gör vi det. Men det är ju naturligtvis också så att det har varit val, det har bildats en ny kommunledning. En stor del av den kommunledningen och dess underlag har inte riktigt varit med på utformningen av det befintliga programmet. Jag tycker det är jättebra att man nu aktualitetsprövar det och kanske finjusterar ännu mer. Vi kommer att bevaka det här väldigt noga. Sven, begär du ordet också eller ska vi... Nej, den har bara stått kvar. Ja, då tar vi bort det. Då är det nästa talare med Rasberg, social. Nu försvann du också. Ni kan inte ta bort allt. Kan vi trycka en gång till då? Alltså, jag är lite medhjälpare. Så trycker jag bort. Kommer du ha det? Nej, jag vet. Det har varit så. Så det har varit så under dagen att man inte kommer åt och trycker. Jag också noterar det. Men nästa talare är Mary Rasberg, Socialdemokraterna. Varför går det inte att trycka? En budgetpost framöver som kommer handla om tekniken i fullmäktige. Både vad gäller mikrofoner men också själva mötesystemet. Ja, alltså det är jättefrustrerande. Inte röra något. Mer i Rasberg, Socialdemokraterna. Ordförande, ledamöter och åhörare. Jag hade först inte tänkt att få upp i den här debatten när det gäller återrapportering om införande av styr av och införa policy för styrdokument, för att det här är något som vi tycker är i grunden väldigt bra, att vi får en tydligare ordning och struktur på alla våra olika typer av styrdokument. Ibland är det ju ett litet bekymmer, både för oss kanske som är aktiva i politiken, men kanske ännu större bekymmer för de som finns utanför och som ändå ja, är beroende av vilka olika typer av styrdokument som vi tar beslut om och som vi ska hantera. När dokument kan heta på olika sätt och de hanteras av olika delar i kommunen och det kan vara svårt att få ihop det där. Och alldeles för många olika typer av styrsignaler, det riskerar ju också naturligtvis att dra ner på effektiviteten. Så att i grund och botten är det ju jättebra att vi faktiskt kan se att även den nya kommunledningen uppskattar idén om att säkerställa en bra struktur och att kunna följa upp dem. Sen är jag också lite glad över att kommunstyrelsens ordförande uttryckte sig i termer av att man har identifierat de tre dokument som ska ha en hållbarhet på över 10 år. Det låter mycket bra när det gäller arbetet vad gäller social hållbarhet. Och eftersom det är relativt nyligen som det dokumentet antogs så får man väl anta att det kanske är en mycket lättare och enklare aktualitetsprövning som behöver göras. Sen kan man ju också bli lite... på sitt sätt glad över kanske tydligheten där kommunstyrelsens ordförande väldigt klart deklarerar hur kommunledningen faktiskt ser ut, hur underlaget ser ut och att den större delen utav den nya kommunledningen är Moderaterna och Sverigedemokraterna och att det kommer ha en stor inverkan och betydelse för antagligen då till exempel programmet för social hållbarhet. Så att lite glad, lite oroad. Men jag hoppas på den goda strukturen och på det goda ansvaret därför att social hållbarhet är någonting som är viktigt över tid och som inte minst anknyter till det som vi har pratat om tidigare idag som handlar om ja, tryggheten i Haninge kommun. Tack! Nej, det hoppas jag också inte.
Jag har ingen utgång på talarlistan. Är det någon som har liksom haft svårt att anmäla så får ni vikta, va? Eftersom det är uppenbara problem. Jag har ju sett att det inte får anmäla sig. Om inte, försöker Petra Kortlevski anmäla sig nu? Du yrkar inget, du har inga särskilda utgång, jag bara konstaterar. Men debatten avslutar vi redo att gå till beslut. Och då finns det bara ett förslag till beslut som också Sven Gustafsson, Moderaterna, har yrkat. Och det är bifall till kommunstyrelsens förslag. Kan det bli fullmäktiges beslut? Svaret är ja. Vi är på paragraf 27. Redovisning av motioner som inte har slutbehandlats. Någon som önskar ordet. Nu funkar det. Då ser jag att då ger jag ordet till Petra Kortlevski. Ordförande, ledamöter och åhörare. Det har kommit till en punkt som har legat med om varmt om hjärtat. När vi två gånger om året redovisar det här har vi inte svarat på. Det är ju jättetrevligt att ta ett beslut. Det här har vi inte tagit beslut på. Eller kommit upp till kommunfullmäktige. Nu ser jag ju att det har skett en hel del bantning. Tackar vi Moderaterna för. Ja. De stryker sina. Det underlättar kanske att det kommer till skott. Har redan sett att det har kommit upp en del. Det svarade. Om vi är nöjda eller inte, det får vi ta. Men jag har ju en interpellation till det här. Så jag tänkte lycka till till den då. Men det är en viktig punkt tycker jag. Att vi verkligen jobbar med emotionerna. Bereder dem och fungerar dem till kommunfullmäktige. Så det är väldigt, väldigt bra. Tack för ordförande och tack Peta för att du faktiskt uppmärksammar det här. Vi är eniga i Vänsterpartiet att det måste bli bättre. Vi avser att beta om motionen så att vi behandlar dem inom stipulerad tid i kommunen. Och det ska vi hålla oss för också. Vill du ha replik? Nej, det är bra. Tack, då var replikskiftet avslutat och jag har ingen nyttiga på talarlistan. Då är fullmäktige redo att gå till beslut. Svaret är ja. Då finns det bara ett förslag till beslut och det är kommunstyrelsens förslag. Kan det bli fullmäktiges beslut? Svaret är ja. Då är vi på paragraf 28. Redovisning av medborgarförslag som inte har slutbehandlats. Någon som önskar ordet. Om inte är vi redo att gå till beslut kan vi besluta enligt kommunstyrelsens förslag. Svaret är ja. Då är vi på paragraf 29. Befrielse från uppdrag. Jag läser upp ändå de här ärendena. Efter de som har begärt kommit in avsägelse Maria Levin, Socialdemokraterna, ersätter grund- och arbetsmarknadsnämnden. Grundskolan heter väl ändå. Det heter gymnasiet. Det är det som blir helt fel för mig nu. Gymnasie och arbetsmarknadsnämnden. Med Maria Martelur, eller Lör, kan det vara franska, jag vet inte. Ersättare i grundskolenämnden. Mikael Gillesan, Sverigedemokraterna, revisor i revisionen. Tony Bomerhatt. Blev det rätt namnet där? Sverigedemokraterna ersättare i grundskolenämnden. Lukas Marklund, Moderaterna, ledamot i fullmäktige samt ersättare i idrotts-, kultur- och fritidsnämnden. Nedanstående, om någon som begär ordet med anledning av det här? Någon som begär ordet? Nej. Annars då ett förslag till beslut. Nedanstående befrias för sin uppdrag. Kommunfullmäktige hemställer hos länsstyrelsen om ny sammanräkning efter Lukas Marklund M. Paragrafen förklaras omedelbart. Flera kan det bli fullmäktiges beslutsvaret där. Paragraf 30. Vad till vissa uppdrag tidigare bodlag. Och då är det, jag läser upp, valberedningen föreslår på första ersättare barn- och förskolenämnden till och med 2026-2031 bodläggning. Det är Sverigedemokraterna som har den posten. Ersättare i valnämnden efter Annika Jörnholms, Socialdemokraterna till och med 2026-2031
Detta föreslås Maria Levin, ledamot i Södertörns miljö- och hälsoskyddsförbunds direktion efter Patrik Lind, Liberalerna till och med 2026-1231. Där föreslås Lennart Gran, Liberalerna, ledamot i gymnasie- och arbetsmarknadsnämnden efter Ulf Rova, Socialdemokraterna från och med 2023. Men det har ju redan passerat det datumet. Den är redan avsagd. Det står 2023-01. Där man kanske bodde, ja, men precis, men avsäger, ja just det, förlåt mig. Och till och med 2026-1231. Det är också Maria Levin, Socialdemokraterna, ledamot i Tornbergs fastighetsförvaltnings AB till och med utgången av årsstämman 2027. Vad jag nu skrivit här för någonting. Maria Andersson, Socialdemokraterna. Suppleant i Tornbergs fastighets AB till och med utgången av årsstämman 2027. Det är bordläggning, och notera att det är en centerplats. Det visste inte vi när det här trycktes idag, men nu vet vi att det är en centerplats. Ledamot i Haningbostäder AB till och med utgången av årsstämma 2027. Föreslås Kenneth Forsberg, Socialdemokraterna. Suppleant i Haningbostäder AB till och med utgången av årsstämma 2027. Föreslås Peter Otlarewski V. Då har vi några bordläggningar. Då kan vi ta ärenden som jag har dragit det med vissa bordläggningar och förklara paragrafen omedelbart och justera svaret där. Val till vissa uppdrag, och då är det valberedning de föreslår. Ersättare i gymnasie- och arbetsmarknadsnämnden efter Maria Levin, Socialdemokraterna. Till och med 2026-1231 föreslås Goran Bodan, Socialdemokraterna. Ersättare i grund- och förskolenämnden efter Maria Martelör. Det är lite franskt utav Martelör. Liberalerna till och med 2026-1231. Mats Wallin, Liberalerna. Ersättare i grund- och förskolenämnden efter Tom. Alltså vi kan se de tre sista är bordläggning, så jag kommer inte läsa dem. Det är bordläggning på de tre sista ärenden. Det är okej att jag säger det. Bordläggning, vill ni att jag ska läsa upp allt? Nej, det är bordläggning på de tre sista. Kan vi besluta enligt valberedningens förslag om bordläggning på de tre sista? Och i övrigt enligt de namn jag läst upp och förklarar paragrafen om bak och ses svaret där. Nu kommer vi till framställan av interpellationer och frågor. Interpellation från Peter Boskarevski, Vänsterpartiet och kommunen som hyresvärd. Förliggande interpellation framställs för Sara vid nästa sammanträde av kommunstyrelsens ordförande Sven Gustafsson. Jag tar allihopa så klubbar vi allihopa på slutet. Interpellation från Peter Boskarevski, Vänsterpartiet, som motioner som inte har slutbehandlats, förslag till beslut. Följande interpellation framställs och besvaras i nästa sammanträde av kommunstyrelsens ordförande Sven Gustafsson. Nästa interpellation kan inte framställas eftersom personen i fråga inte är här. Då är vi på interpellation från Annette Hopp, Socialdemokraterna, om insatser för att fler utrikesfödda kvinnor, för att få fler utrikesfödda i arbete. Föreliggande interpellation framställs och besvaras vid nästa sammanträde av gymnasie- och arbetsmarknadsnämndens ordförande Adam Simonsson, Liberalerna. Interpellation från Mire Hasberg, Socialdemokraterna, om åtgärder mot våld, hot och trakasseri i arbetslivet. Föreliggande interpellation framställs och besvaras vid nästa sammanträde av kommunstyrelsens ordförande Sven Gustafsson. Interpellation från Anita Ovelius, Socialdemokraterna, om äldre omsorgslyftet, förslag till föreliggande interpellation framstås besvaras till nästa sammanträde av äldre nämndens ordförande Jens Davidsson, Kristdemokraterna. Interpellation från planmedlings socialens beredskap mot högerextremism. Föreliggande interpellation framstås besvaras till nästa sammanträde av kommunstyrelsens ordförande Sven Gustafsson, Liberalerna. Kan vi besluta att jag läst upp om den här leder paragraf 300, nej, 300, vi har kommit till 300 redan, till paragraf 32, det känns som vi var det.
Du, jag trodde vi var i december redan. Ja, det kan man kunna tro. Anmälan av motioner. Jag ska bara kolla att alla som har, här är på plats. Det är de bara. Det är viktigt att man måste. Anmälan av motioner, då brukar vi inte läsa upp dem utan då brukar vi ta bara en i listan. Kan följande motioner framställas? Svaret är ja, de nämnas till kommunstyrelsen. Motioner nämnas till kommunstyrelsen för beredning. Nu kommer vi till meddelande som vi tar innan vi tar det sista, paragraf 34. Då vill jag också meddela att nästa gång den 24/4 är det årsredovisning och då blir det ingen frågestund. Så det brukar vi inte ha, för det är en tid att ta alla ansvarsfrågor. Så då är det meddelar som finns plus det meddelande som ordförande. Kan vi lägga med att notera till protokollet meddelande? Ja. Nu kommer vi till att vi ska stänga av inspelningen och sändningen. Och alla som inte tillhör fullmäktige måste lämna salen och vi kommer stänga dörrarna. Ersättarna får vara kvar, men vi måste ha sekreterare så vi får inte springa bort. Men de som är politiska sekreterare och övriga åhörare... Vad är det ni ska göra? Okej, okej. Jag började vill meddela att jag lämnade in ett återtags... Ja, men du bara lämnar salen nu. Du har återtagsbeslut ingenting... från Jordbro landstinget ja, som vi har återupprättat igen. Du ska bara lämna... Jag har sagt till dig innan att du inte får prata. Följ upp det så att vi får det ärendet uträttat. Kan du lämna salen utan att prata? Tack till dig, hejdå. Vad heter du? Vad heter du? Alexandra Öfven. Härligt, vi hörs. Är det du som är vakten här idag? Ja. Vad härligt. Och vad är han där? Det var en invandrarkille. Vad heter han nu? Känner du honom som jobbade här förut? Förut? Menar du som på dagtid idag? Eller? Ja. Nej, inte idag, men förra året. Förra året? Du var kanske inte här då? Men... Nej, då var det bara enstaka pass här, men inte... Ja. Okej. Må gudarna vara med oss. Må våra riks- och byverksamheter vara igen i medborgarnas ägor. Ja. Må det bli så.